Day Cream är en helt fantastisk produkt från oss. Den är som en universal fuktbomb för ansiktet. Den innehåller bland annat chiasmör, hyaluronsyra som binder massa fukt i huden och mjukgör. Den innehåller niacinamid och extrakt från plommon som dämpar rodnar, jämnar ut hudtonen, squalane. Alltså, jag kan inte leva utan den här produkten. När man tar den på huden så känns det som att man får som en tunn silkesväv, nästan som en slöja över huden. Och vem ska då använda den här? Jo, men det här är den här perfekta dagkrämen om man har lite torr hud, om man har lite fet hud, för den balanserar upp och den hittar exakt det som du behöver i din hud. Den är inte superrik, så man blir inte fet, man blir inte blank, utan man känner bara att man blir återfuktad på det där sättet som är väldigt, väldigt behagligt. Den passar alla åldrar, den passar män, den passar kvinnor, så att den är alltså både ageless och all gender. Och den används ju då alltså efter rengöring och efter toner. Och har man haft ett serum så har man serumet innan sin dagkräm naturligtvis.